Seni. Mot Linner, förbi Linner. Det är elegant att plocka ner den här bollen. Med den underskruven det var på den också. Går man en tekniker. Vekar mot Degerfors. Det bara är små skavanker. Och dessutom är det tre spelare här som är avstängda också. Så nog finns det manskap att... för rösta ner bollen för Ayer. Kastegren först på den, ingen signal efter den duellen. Edde Brito med bollen för Varberg. Det är ju en mycket fin säsongsinledning och vår, och kuppspel hade vänder med målskyttet. Han blev ju Linner upp mot Johansson. Han har Gardius koll på. Fransson ställer till det lite grann. Johansson finnes litacklar den där bollen vidare på Ayer. Några oprecisa passningar i rad. Helt kvart kvar också i och för sig. De passa situationerna. Ayer. Min höjd på sin nick. Det är ju både, eller inte både, men Zachrisson i alla fall var kvar där uppe i mittbacken. Det är Zachrisson som jagar Levi här. Fransson här, lågt inlägg. Någon av Linner. Norrköping snabba hem. Ayer. Oman. Berövas bollen av Sema. Adegbenro. Björk lämnade plats för Adegbenro. Ingen frispark den här gången. Så kommer den här. Moon bra på språng. Agardius. Tryck bollen bara. Fransson nickar ner bakom sig. Levi fångar upp den bollen. Ishak. Liljenbäck. Verkligen funnit sig till rätta i Varberg. Carlos de Brito. Svårt att ta en plats i Hammarby för ett par år sedan. Det är vi till Björk. Och Björk hittar det här fina läget! Till honom. Här är Krisic istället. Får inte heller han in bollen i straffområdet. Nästa försök kommer här kanske. Nej, Liljenbäck stoppas. Kontringsläge för Björk. Förtjänare till. De absoluta slutminuterna kanske. Så man hinner göra bytet överhuvudtaget för att slå vakt om de här tre poängen som i så fall för Norrköping
Och på en fjärde plats i tabellen. Oavsett om det är 97 eller 97,5 så är det bråda tider för Varberg. Bollen måste framåt härifrån.